Idag får nämligen nyheterna en på TV4 här en ny medan oss en korrespondent och det är den prisbelönta journalisten Therese Kristiansson som tidigare jobbat på både DN och Expressen som nu tar över efter Samira Boeid och som vi välkomnar varmt till TV4-familjen. Definitivt. Hej Therese. Du Hej. är ju stationerad i Istanbul och Turkiet men du ska ha hela Mellanöstern som ditt arbetsfält. Ja. Kul att du är här. Hur känns det att vara i fyran huset då? Jo, det känns pirrigt men också otroligt ja. kul. Det ska bli jättekul att, att börja att visa fyranstittare min del av världen, om man säger mm. så. Med all den... När man slänger sig mellan ytterligheter. Mellan liksom politisk kris och, och magi. Mm. Så det ska mm. bli spännande. Ja, men verkligen. Och du, har ju, du är ju prisbelönt och har jobbat i många, många år. Vi har faktiskt bett dig att du skulle berätta lite om några av de möten och händelser som har påverkat dig allra starkast mm. i din karriär så här långt. Ja, det var jättesvårt att välja tre mm. stycken. Men, men jag... Snabbt bestämde jag mig för att Aisha, en liten afghansk flicka, hon ändrade mitt liv. på många sätt. Det var 2013 som hon och hennes familj utsattes för en drön på väg hem i i Afghanistan. Och man trodde först att alla hade dött. Och De låg liksom i en hög de här 13 personerna, och skulle begravas när man hörde någon säga Vatten, vatten. Och det var det lilla Aisha som hade förlorat hela sitt ansikte och en arm. Mm. Jag fick höra tala om detta och ville träffa familjen som hade överlevt, alltså vårdnadstagare. Och det som var speciellt med det här fallet det var att de då inte visste var hon var. De visste att hon levde men inte var hon var. Så jag letade upp henne. Det tog kanske sex månader att hitta henne i USA på ett militärsjukhus. Och sedan dess har jag följt henne i, ja, nu är det snart fyra, snart fem år. För mig förkroppsligar hon på något sätt det som är med krig hur civila drabbas och hur svårt det är att få upprättelse. Mm. Jag vet du hur hon mår idag. Så. Hon är ju blind för evigt. och mm. äh, genomgår fortfarande ofta stora operationer. Och kommer att göra många år framöver. Men hon är en fantastiskt intelligent tjej. Äh, Topp äh, elev i klassen. och äh, Superintelligent och mm. rolig. Äh, hon har ju en tuff tid. Hon förstår ju fortfarande inte vad som har hänt henne. Så Hon har ju en tuff tid framöver i, i livet mm. där hon måste eh, möta detta och kanske förlåta eller aldrig förlåta det land som mm. gjorde detta. Man mm. vi, vi har följt din rapportering. i många år det, du, du tar ju ofta liksom perspektivet från barn och, och kvinnor. Hur kommer det sig? Att du, att du gör det? Ja, men de, de, är så, de får alltid ta den, den värsta stöten. Även civila män, givetvis. Men, men kvinnorna och barnen i så De har väldigt sällan, framförallt barnen, en politisk agenda. Mm. Utan hamnar detta utan att ha bett om det. Och dessutom så är det den nya generationen som ska bygga vår värld. Och vad händer med de här barnen? Hur ska de kunna bygga en, en tillvaro eller en region som förhoppningsvis ändå ska bli fredlig någon gång? Mm. Ja det tänker man ju, även när man, med Syrien till exempel, alla mm. dessa miljoner människor och många av dem då barn som, som har flytt och som bor i flyktingläger. Ja. Ja. Du, en annan eh, händelse som har satt eh, djupa spår i det också, du var ju på plats då IS, eh, terrororganisationen, intog Sinaiberget i norra Irak. Mm. 2014 tror jag det var. Ja, det drabbade ja. också. Jag kände personligen att det kan jag aldrig glömma. Det var ju IS hade redan innan tagit flera platser, bland annat Mosul, där jag också var på plats. Men detta var speciellt för de som då flydde från sin De hade alla en berättelse om att de hade tagit deras kvinnor, deras döttrar och mördare och så vidare. Och det var så ett väldigt tydligt exempel på hur kvinnor används som vapen i krig. Mm. Uh, och det har jag ju varit med om förut, men här blev det otroligt koncentrerat till, ett, till några dagar eller några veckor. Och i början var det inte så många som brydde sig, men ganska snart blev det här en världsnyhet som ju alla, mm. tror jag, kommer ihåg. Mm. Uh, Pratade de första dagarna med en kvinna som var tagen av IS och satt på ett fängelse i Mosul, Samira. Och följde hennes för att få tillbaka henne under flera år. Och förra året träffade jag henne. Där hon lyckats att fly. Och det var ett mm. oerhört starkt möte som jag blev helt... Vad mm. nu mm. när jag tänker på det faktiskt. Mm. Att människan kämpar så mycket för att få tillbaka sitt liv och sin värdighet. Alltså. Mm. Otroligt. Var tar de här mötena vägen i dig? Hur hanterar du alla de här tjänsterna som ju ändå måste komma? Du ja. gör ditt jobb, men det här är ju människor som kryper in på skinnet. Det, det är det. Alla gör inte det på samma sätt. Men, men det, det bästa sättet och det starkaste sättet är att berätta om dem. Och att återvända. Och det är vissa av de här personerna som inte som verkligen bara sig in, de försöker jag träffa igen. Mm. Därför att det är hoppfullt att se hur människan vänder, de flesta vänder sin situation. Uh, och Det är det som jag tror man själv också liksom lever vidare på, att människan är så pass stark. Mm. Du bor i Istanbul, i Turkiet, en, en jättestad och med massa olika kulturer som blandas och så vidare. Men Turkiet, det är ju ett ganska speciellt land nu. Vi ska prata lite mer om nu, hur det ser ut just nu då. Men för några år sedan så var det ju ett försök till en statskupp där som också har påverkat det mm. väldigt mycket. Ja, jag ville nämna det faktiskt. För det är ja. så viktigt för Turkiet rent politiskt? Redan innan var det krisen, tid med terrorattentat och så vidare. Men det här var någon slags kulmen. Och det som följde med kuppförsöket var ju en kraftig utrensning. där President Recep Erdogan åker på utrensade över hundratusentals personer från sina arbeten och fängslades tiotusentals personer, och inte minst journalister. och, åsiktsmotståndare. och Det påverkar ju landet idag. Och idag är landet i djup ekonomisk kris men har också en nyckelroll i, i, i Mellanöstern och det som sker i Syrien. Så att det är en otroligt spännande tid att vara ett det för många människor som bor där. Uh, men, men det är svårt att säga vad det kommer gå. Det kan fortfarande gå åt alla håll. Så att det är mycket spännande. Hur mm. ser du som de största farhågorna framöver för tycker jag helt det? Ja, alltså det, är ju, det som händer just nu det är ju situationen vid gränsen till Syrien, alltså Idlib mm. som är då, eh, regeringsmotståndarnas sista, sista fäste. Man, säga. Och där man ju också har skjutsat in eh, motståndare, rebeller och extremistiska grupper. och, och massa flyktingar. Och Turkiet har en väldigt viktig roll tillsammans med Ryssland att eh, avvärja eller inleda en offensiv mot det här området som man nu då tror skulle kunna bli en av de största flyktingkatastroferna i modern tid. Eh, så det här är mycket spännande och det kommer troligen bli en, en, ett stort möte i Istanbul om några veckor om vad som ska ske med, med Idlib som man nu har avvägt en offensiv för tillfället. Men mm. vi får se om det är en, det är en lång politisk lösning på detta eller om det kommer eh, snabbt ta slut och blir det en militäroffensiv. Och mm. ska mm. kan vi komma ihåg att Turkiet redan idag är ju liksom någon slags eh, ja, bundsförvant med EU vad det gäller gränsen och ja. vad det gäller flyktingar och så vidare. Om det då kommer flera hundratusen då kan man ju undra vad som händer då. Ja. Turkiet ja. har sagt att de inte kommer att öppna gränsen mot Syrien men om det blir en enorm kris så kommer de kanske att tvingas till detta. Mm. Och det har ju såklart... Eh, det, det är inte troligt att de kan hålla gränsen mot EU som de har gjort idag. Framförallt inte om, om relationerna är så spända med mm. EU eh, som det har blivit under de senaste, senaste året, mm. eller åren. Från och med ja. idag så är du vår nya eh, mellanösternkorrespondent. Det är vi väldigt glada för, Therese. Vi ser fram emot framtida rapporter eh, från dig. Vi eh, kommer höra så mycket. mycket från Therese i nyheterna och nyhetsbara framöver. Det är vi glada för. Mycket. Ja.